Hej! Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen in i köket där vi idag ska ta och konservera köttfärs. Så häng på! Så det här är köttfärs från våra egna djur här på gården. Och när vi får tillbaka det från slakteriet så är det förpackade i såna 1 kilos förpackningar, vakuumförpackade. Och vi brukar normalt bara frysa in det. De här har jag tagit upp ifrån frysen nu och tinat. Frysen är nämligen väldigt full. Ska säga alla 3 frysarna är väldigt fulla. Så tanken är att kanske få upp lite i matkällaren istället där vi inte är beroende av frysen. Så det första vi ska göra är att vi ska bryna all den här köttfärsen. Det vi vill är att köttfärsen bara precis ska bli grå. Vi vill inte ha någon färg på den. Den bara ska precis bli genomkokt. Eller på gränsen. Så det här börjar likna någonting. Då är köttfärsen brynt så att den är grå. Men den har inte fått någon färg. Jag har förvärmt mina burkar så att de är varma. Vi ska ha varm köttfärs i varma burkar och sen håller jag på att koka vatten som vi sen ska fylla på med. Så det är viktigt att burkarna är varma. Så fyller vi på så vi har ungefär 3 cm kvar upp till kanten. När alla burkarna är fyllda med köttfärs så fyller vi på med kokande vatten. Och sen så kommer vi till en av de viktigaste bitarna och det är att se till att ta bort alla luftbubblorna. Och när man har gått igenom burkarna så kan det behöva fyllas på mer vatten eller så kanske vi behöver ta bort lite vatten. Vi får se. Jag använder bara en gammal ätpinne i plast. Det finns ju verktyg att köpa som är gjorda för konservering. Då ska vi ta en titt och se hur det ser ut. Här har vi ändå det för mycket som ni ser. Och här borta har vi en som det är lite för lite också. Så jag tar och flyttar över lite dit.
Innan vi sätter på locken så tar vi och torkar av kanten med lite vinäger. Det gör vi speciellt nu när vi har risk att det är fett på kanten från köttfärsen. Varmt. När man stänger de här ringarna så drar man inte åt för hårt. Man vill att luften som är inne i burken ska kunna komma ut. Så att det kan bildas ett vakuum. Under tiden jag har fyllt burkarna så har jag börjat värma upp vattnet i min tryckkonserverare. Och så har jag haft i lite vinäger också, för vi har väldigt hårt vatten här på gården. Och jag vill inte att burkarna ska bli kalkade på utsidan. Så nu ställer vi alla burkarna. Vi vill att vattnet i tryckkonserveraren ska vara ungefär lika varmt som innehållet i burkarna. För att inte riskera att burkarna spricker när vi ställer ner det. Alla burkarna på plats, så då sätter vi på locket. Nu ska det här koka upp och det ska börja komma ånga ur den här ventilen. Och när det kommer en stadig ström av ånga så låter vi det gå 10 minuter så att all luft som är i kommer ut innan vi sätter på våran vikt och kan börja bygga upp tryck i kastrullen. Nu hör jag att det kommer en stadig ström med ånga här. Och jag ser också att låset har hoppat upp här nere till vänster. Så nu ska jag börja ta tid på 10 minuter. Då har 10 minuter gått och allt vi behöver göra är att sätta på vikten. Så kommer det att bildas ett tryck här i. Och den här lilla vikten kommer att börja vicka. Och när den vickar så kommer jag att börja ta tiden. Eftersom det här är halvlitersburkar med kött så ska de konserveras i 1 timme och 15 minuter. Nu är vikten igång och vickar för fullt. Jag sänker temperaturen lite för den ska inte vicka riktigt så här mycket. Utan mer som ett gammalt ånglok ska den låta. Och när den håller ungefär rätt hastighet på vickandet så sätter jag igång timern. Tiden är ute. Jag har stängt av plattan och låtit trycket komma ner till 0. Jag ser att den här lilla låset har hoppat ner. Så nu kan vi ta av vikten. Så kan vi öppna locket. Sen vinklar vi det bort ifrån oss. Det är varm ånga här inuti. Och sen låter vi den ligga lite på glänt så här en stund. Så att ångan får komma ut innan vi öppnar upp helt och hållet och tar ur burkarna. Då har temperaturen fått jämna ut sig lite. Vi kan ta av locket. Och så kan vi lyfta upp burkarna.
Nu låter vi burkarna stå här. Jag brukar låta dem stå över natten så att de hinner svalna av och bli rumstempererade. Och så att vakuumet hinner sätta sig. Så tittar vi till dem imorgon och tar av ringarna. Då är vi inne på dag 2 och burkarna har svalnat. Man ser att fettet har stelnat. Nu ser det ut som det är jättemycket fett i, men det är för att fettet trängs ut och syns mest. Så vi ska ta av ringarna, sen ska jag ta och diska av dem med vatten och diskmedel för de är lite kladdiga. Märka upp och sen så ställer jag ner dem i källaren. Av 3 kilo köttfärs så fick vi 8 burkar. Så det är lite under 400 gram, 370, där någonstans 380 gram i varje burk. Och det här är köttfärs som man naturligtvis inte kan göra hamburgare eller köttbullar på, utan om man ska göra tacos eller köttfärssås så kan du använda det här eftersom det är färdigbrynt. Det är bara att smaksätta, använda. Så testa gärna, så syns vi i nästa video. Hej så länge!